RS6 matt svart åker zigzag. Gör dem pull up i en stick-up. Hallå points, du blir delad som en KitKat. Karadon, CCTV, trakten är live. FTP, brorsan fick life. Zasta, För mitt lag, jag är mittback. RS6 matt svart och Kurdo, 10 out of 10. What is that? Psych? What's good, YouTube? 2 Live Reacts here, man. Today, we're back with another YouTube video, man. Today, we're going to be reacting to Swedish/drill/rap. Swedish rap/drill. Yeah. In today's video, we're going to be listening to, by you can title, you can tell, C Gambino, Gangsta, DNA. This reaction video is coming in from your boy Kurdo11. He has been spamming me. I got you, bro. I got you. We here. We get into it, man. C Gambino, 379K, came out 5 months ago. He said, "Bro, you will love it." I hear you. I hear you, bro. But will I? Alright, man. Before this video gets started, like this video, subscribe to my YouTube channel, follow me on Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, all right here at JITOOLINE. No space, no piercing, no commas. Hope you get a ton of this video, Kurdo. And let's get into the video. på sin näs när hon suger på min dick. Jag signar, bränner bilder på min klick. Jag hänger bara med killers, du är nas. Wait. Hold on, Kurdo. Hold on, bro. That caught me off guard. Hold on. Like, he just jumped straight into the beat. Hold on. Wait. Damn. Is this the fastest 10 out of 10 in the history of my channel? Hold on, bro. Hold on, I gotta start it from the beginning, bro. I wouldn't. Näs när hon suger på min dick. Jag signar, bränner bilder på min klick. Jag hänger bara med killers, du är nas, man är stick. Diamanter på min hals, jag är iskall. Boom, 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 boom. Hey, boom, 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 boom. Hey. No? Alright, my fault, y'all. Hey, this beat is beautiful. And it, like, matches his voice. No cap. Kurdo, you might get a 10 out of 10, bro. Like, in like the first 40 seconds, bro. You'll know. With my trigger finger itchen, vi får se om du är man. Docka para, spänner sedlarna med band. Jag bränner igång vägar som det vore autobahn. Hon ville chilla med de bästa. 45 som jag håller, den är dämpad. När jag skjuter, du blir träffad. Nästa gång jag ser er så blir ni fucking släkta. För mitt lag, jag är mittback. RS6 matt svart och Kurdo, 10 out of 10. 10 out of 10. 10 out of 10. 10 out of 10. No, 100 out of 10. Send us some more songs by C Gambino, bro. Send us some more songs, bro. You just did it, bro. You just did it, bro. I hear the beat. I hear it coming up. Hold on, bro. Oh my god. Alright. Alright, let's get back to it, bro. Kurdo, bro. You just sent in a banger for sure. 6 matt svart åker zigzag. Gör dem pull up i en stick-up. Hallå points, du blir delad som en KitKat. Brudar studsar rumpan till min text. Nu för tiden tjejer gillar visa upp sig. Nu de gillar ge mig sex. Hon gillar när jag fucking kastar cash. Och hon skakar på sin näs. Kolla shit. I love it, bro. The beat is like what makes everything. No cap. He knows what he knows what he's doing. That's why he took this beat, bro. C Gambino, bro. You go crazy. No cap. Trigger finger itching, yeah. Vet du när jag bär, för jag pengar every trap. Jag kan pull up en strap. Du får tabben i din mun, pipan ger dig en förnä. Förlängt mag, mannen ingen arab boxas. Alla VGs, mannen ingen av oss låtsas. Pricksäker, fienderna droppas. Han som ville testa, klart att han blev plockad. Gambino ingen fucking Casanova. Det var länge sen vi firade men vi skålar. Casanova, bro. In the beginning of the video, bro, did you see that whip that he had, bro? A 4MATIC V8 Mercedes-Benz. V8 4MATIC. Nu för tiden röker mer än jag kan tåla. Pablo och Picasso, alla kroppar som jag målat. 45 som jag håller i en peacemaker. Gambino tar det till, var man life taker. Fattar bilen som en speed racer. Jag har krossat många hjärtan och man heartbreaker. Vill du fucking snacka streck? Jag kan kosta 30 nya bädden med en väst. Skorna Yeah, heartbreaker.
Hey, he go crazy. I like it. I like it, bro. DNA. Sex och ett diamanter på min nacke, det är baguette VVS. Jag betackar rövs och zassas, jag blir knäppt. Det är en gangsterfest, det är klart de håller koll på alla vikter som vi släppt. Bröder studsar rumpan till min text. De fick inte tjejer gillar. Visa upp sig nu, de gillar ge mig sex. Och gillar när jag fucking kastar cash och hon skakar på sin ass. Kollar shit när jag bär, vi har pengar när vi trap. The beat is funny, bro. Hear the girl moaning in the background, bro. That's funny as hell. No cap. 10 out of 10, Kurdo. You won. You got it with this beat. You got it. Jag kan pull upp en i strap, du får tabben i din mun, pipa ger dig en förnär. You go crazy, girl. I can't even get mad at you, bro. 10 out of 10. 10 out of 10 and higher. Just whatever number you think is higher than 10 out of 10, bro. God damn. I loved it, bro. I loved it for sure. Visuals was crazy, beat was crazy, rapping was crazy, verses was nice, all that. 10 out of 10, man. We gonna get straight on to the next video, man. Alright, y'all, so the next song you're about to get into is Abaz Online. Official music video. It says it's in 8K. That sounds like some great ass graphics. But this video is coming in from my boy, Stroy Far 489. So I hope you get a 10 on this video. Let's get straight into it. Yeah, back in full effect. Skickar shooters på din shooter som det Uno reverse. G19 riktad, hollow point hyfsat, D-squared bixat. Topplistat, gasade med tysken för sivaren var bakom. Antennerna var skumma men driven skakar av dem. CCTV, trakten är live. Hold on, bro. This is a little hype beat. I like this. I like this one. I like this one. Alright, bet. Go crazy in the bass. FTP, brorsan fick live. Zasta, TT, shoot on site. Sällan jag på nätet men ständigt online. Jag är back in full effekt som jag aldrig vore. Organ, se till att du blir spräck sen vi hoppar på ett plan. Vi gör 2-0 direkt, kan inte vänta på ett Svar 3 av fienden är dead, snart är 4 i rad. Skickar shooters på din shooter som det Uno reverse. Våra tabbar är för stora, säg mig vem här är störst. Jag kan fros. Hey, bro. No cap. Abaz is spazzing. He's spazzing. No cap. I can't tell if it's in no 8K though. I don't know about all that. It's not that. Yeah, it ain't that clear. Anywho, Abaz is going crazy, man. I love it. Som en bank, ge mig handpenning. Tabben spottar överallt som den har tandställning. Kunde varit på en plan och gjort finter och gör mål. Men istället snurrar upp med pekfingret på en stål. Går med bollen i min hand som jag vunnit Ballon d'Or. Och en broder är muslim men älskar Christian Dior. G19 riktad, hollow point hylsa. D-squared bixat, topplistat. Gasade med tysken för sivaren var. That's a nice chorus, bro. Pop, deep shot. Hey, that's a nice one. No cap. Baz is going crazy. He got 1 more minute left. Beat is nice. He's going crazy. I love it. Bakom antennerna var skumma men driven skakar av dem. CCTV, trakten är live. FTP, brorsan fick live. Zasta, TT. shoot on site, sällan jag på nätet men ständigt online. Apotekare. Det du behöver är recept. Opsen är som lampor, vi trycker och de släck. Kalle sprutar, ingen svenne pachar. Arsenal i skogen som att fotbollslaget. I like this, bro. Hey, send in some more songs by Abaz, for sure, for sure. I like this. He has the more of the hype beats and he raps like, yeah, okay. Kampar, som brorsan kastar äpplen. Makatron älskar Samsung. Och shunon spelar tip-top, pull up med en Magnum. Så mycket jag grindat, man trodde 420. Om matchen blir förlängd, jag pull up en förlängning. Vi tar med en bitch, vi ser till han får en skin. Fake tämmer en på Windows som jag biffar Bill Gates. G19 riktad, hollow point hylsa. D-squared bixat, topplistat. Gasade med 10 out of 10, bro. 10 out of 10. Y'all sending in some bangers, man. Like, now that I came back, y'all are sending in bangers. I love these. Tysken för sivaren var bakom. Antennerna var skumma men driven skakar av dem. CCTV, trakten är live. FTP, brorsan Fick live, Zasta, TT, shoot on site. Sällan jag på nätet men ständigt online. Det varit på en plan och gjort finter och gör mål. Men istället snurrar upp med pekfingret på en stol. Kom med bollen i min hand som jag vunnit Ballon d'Or. Och en broder är muslim. It ain't cold as hell. Get out my head. Get out my head. Hold on, bro. Like, he started speaking into my left ear, bro, like only, and then he switched it to the right ear, bro. You gotta have headphones. Headphones. If you have headphones, you'll understand. For sure. But he go crazy, bro. He bad with it. 10 out of 10.
menneske Christian Dior. Yeah, fuck with that. Alright, anywho. Hey, Stray Far 489. Shout out to you, bro. 10 out of 10 for that video. Visuals was awesome. The beat was awesome. Rapping was crazy. You can get a 10 out of 10 for that video. Hope you send some more. I'll react to them. I got you, bro. Everybody that sends in the songs, I'll react to them. If I see it, I'll react to it. I got you. And if y'all enjoyed this video, like this video, subscribe to my YouTube channel. Follow me on Instagram, Twitter, Snapchat, and Facebook. Or right here, JLTOOI. No space, no appears, no comments. Send in some more songs. Subscribe to my main YouTube channel, JL2 Live. Top right there. Link below in the description. Subscribe to the YouTube channel. Over there in the right corner, right side of the corner. Smash that little Sasuke, Naruto, whichever one. And I'm out of here, y'all. Peace.